Jag tror att framtidens jobb kommer se rätt annorlunda ut emot vad det gör idag. Det kommer bli väldigt mycket mera av att vi växlar mellan jobb och fritid. Att vi styrs mycket av det vi tycker är kul och spännande. Och det som är tråkigt, det kommer vi se till att det får tekniken och robotarna ta över. Om man funderar på hur arbetslivet ser ut, så har vi idag strukturerat det så att man utbildar sig och sen arbetar man och sen går man i pension. I framtiden kommer det inte räcka att bara utbilda sig här, utan man kommer behöva sprida ut utbildning och kanske göra skillnad på utbildning och lärande över hela karriären. Vi lever i ett samhälle med en åldrande befolkning. Så å ena sidan kommer vi ha nya tekniska jobb som skapas. Å andra sidan så kommer vi ha väldigt många jobb där det verkligen krävs den mänskliga touchen och den mänskliga personliga servicen för att de jobben ska kunna utföras. Och där kommer det också skapas många nya jobb i framtiden. De jobb som försvinner ser vi ju redan idag. Det är jobb som är smutsiga, tråkiga, tunga. Jobb som inte rymmer så särskilt mycket möjlighet till kompetensutveckling. Alltså man gör samma sak hela tiden och man lär sig inte någonting nytt. Yrken med personlig service som redan idag kanske i viss utsträckning är lågstatusyrken. De ökade behoven finns väldigt mycket på den sidan. När vi flyttar stora delar av medelklassyrkena in i personliga serviceyrken, så måste vi också flytta statusen in i dessa yrken. Detta kommer att bli en stor samhällsutmaning som det är viktigt att jobba med redan idag. Alla typer av arbetsuppgifter kommer kräva att vi är mer anpassningsbara, att vi lär oss hela tiden. Vi anpassar oss till att vår omgivning inte är rutinbaserad. Och det är de arbetsuppgifterna vi ska fokusera på. Programmeringsrelaterade är det snabbast växande jobben överhuvudtaget idag. Så det är den framtidsjobben som man kommer kunna ägna sig åt. Men gärna med en mix av allehanda andra kompetenser. Så personer som kan programmera och designa eller och förstå människor eller och kunna något specifikt tillämpningsområde. Det kommer vara de som kan tälja guld i framtiden. Det här när man letar jobb som försvinner eller jobb som tillkommer, det egentligen, man kan vara krass och så kan man säga att jobb förstörs inte, utan arbete omorganiseras. Och idag omorganiseras det utifrån att människor och maskiner båda lär sig på ett sätt som gör att vi anpassar oss till varandra hela tiden. I ett framtida samhälle kommer vi lämna klockan bakom oss och utföra jobben så att de blir gjorda när de behövs göras, men inte i en speciell dagsrytm. Detta kommer att göra det möjligt för oss att hänge oss betydligt mer åt våra passioner och våra intressen, eftersom vi kan styra vår tid i mycket högre utsträckning i framtiden än vad vi gör idag. Vi kommer inte ha fixa jobbtider, vi kommer inte jobba till 8-5, utan vi jobbar lite grann när vi måste. Och så kan vi på så sätt utnyttja dygnets ljusa timmar på ett annat sätt. Då tror jag att det är lärande. Vi pratar inte om det som det är idag. Men lärande som är att maskiner kan anpassa sig, kan ta in sin omgivning, anpassa sig och ändra det sätt på vilket de utför en uppgift. Arbeten i framtiden så kommer automatiseringen vara den mest inflytelserika tekniken. Dels så kommer vi då att få en annan typ av arbetsmarknad. Ovanpå detta så kommer digitaliseringen att bli en väldigt stor faktor i hur vi utför våra jobb i framtiden. Så bara det faktum att vi kanske kan börja ta bort våra pendlingstider och faktiskt ha en digital pendling utan att det innebär att våra arbetsuppgifter blir lidande, kommer ju att påverka våra liv väldigt mycket. Jag tror också att det blir som så här att vi inte kommer att jobba nödvändigtvis med samma sak hela livet. Den här tiden när man utbildade sig för ett yrke som man hade tills man gick i pension, den tror jag är borta. Utan man kommer fortsätta att lära sig nya saker hela tiden. Jag tror att vi kommer att gå mot en betydligt flexiblare arbetsmarknad där vi kommer fortsätta jobba betydligt längre upp i åldrarna än vad vi gör idag. Delvis kommer vi göra det för att vi kanske vill arbeta, men inte lika mycket som vi gör idag, och vi kan inte göra det lika regelbundet som vi gör idag. Men när klockan blir mindre viktig för hur vi arbetar kommer vi att kunna bidra med våra kunskaper, våra unika personliga kunskaper längre upp i åldrarna. Med tanke på att vi kommer att
ägna mycket mer av vår hjärnkapacitet åt att anpassa oss och hela tiden utvecklas i vårt arbete, så tror jag att det kommer att vara gynnsamt att jobba med sin passion. Så att det kanske är värt det för fler att hitta det här överlappet mellan passion och arbete.